Okej, nu ska vi köra lite till bilder. Är du med? Är du med? Okej. Men alltså Emma, vad gör du? Vadå? Men du ligger till med sån här jättekonstig röst. Nej, det gör jag inte. Det är löjligt. Nej. Jag fotar, försöker göra det. Jag är professionell fotograf, Amanda. Emma, du är töntig. Kan du sluta? Jag försöker fota dig här. Jag är en professionell fotograf, okej? Ja, ja. Bra, det är bara att acceptera. Yes, nu kör vi. Bra, bra, bra. Och lite mer. Du vet att du bara släpper lös hela kroppen så att det bara fladdrar om det. Nej, inte så. Inte så mycket fladdel, okej? Okay? Nu kör vi. Yay. Go. Kör så. Bra. Där, ja. Och lite mer djur. Lite mer tiger. Tiger, ja. Där har vi tiger. Och lite mer tänk giraff. Hur låter de? Nej, så låter de inte. Hundvalp. Vi kör lite hundvalp. Jajamän. Bra där. Bra. Lite katt. Katt kör vi. Katt. Sengångare. Nej. Nej. Det är inte bra. Nej. Okej. Vi går vidare. Yes, bra. Där kör vi. Hur bytte du kläder? När jag gick och bytte kläder bara. Ah, bra. Okej, då kör vi igen. Bra. Yes. Kom igen då, lite high. Lite fenor. Go, yes. Go. Okej, vi kör. Tänk på protein. Det är bra. Precis där, så. Och så lite med håret. Bra. Go, yes. Tänk godis. Alltså jag jobbar inte med amatörer. Nej, jag jobbar med proffs. Alltså vill du vara på Tinder eller vill du vara på Happy Pancake? Nej. Precis, du vill vara på Tinder. Ja. Då får du visa det. Okej, kör. Ja. Visa det. Ingen Happy Pancake. Tänk inte på pannkaka. Ingen pannkaka. Ja, mums. Ska du bampa? Och ner och så, bra, snyggt. Vad är det där? Ja, jag tänkte... Kan du ta ner den? Tack. Alltså, vad gör du? Jag ska ju posera med pistol. Du kan ju inte ha en pistol på en Tinder-bild. Jo, alltså det är ju Tinder. Alltså, du måste skoja. Man har inga pistoler på Tinder. Jo, jag matchade med Nico som hade en pistol på sina bilder. Och det var inte konstigt med det. Menar du att han har en pistol på sin Tinder-profil? Ja. Alltså, är det här ett skämt, eller? Det är inget konstigt. Jo, jag... Alltså, kan jag få se på bilderna? Alltså, han har ju till och med blod på händerna. Nej, men det där kan ju vara ketchup. Alltså, Amanda, du... Han är livsfarlig. Du vet ju inte, du har inte träffat honom. Okej, kan jag få se. Jag gillar att gå långa promenader i mörka skogar med dig. Så gulligt. Det är väldigt personligt, eller? Alltså, Amanda! Han kommer ta ut i skogen och mörda dig. Nej. Jo, det nej. Kommer han. Åh, herregud, okej. Det är tur att du inte ska träffa honom i alla fall. Ja, då kör vi! Amanda? Mm? Du ska inte träffa honom, va? Amanda? Mm? Ska du det? Ja. Okej. Ska ni träffas på ett fik då, eller? Vad ska ni göra? Nej, jag tänkte... Ut och gå i skogen. Alltså, va? Ja. Men alltså, Amanda, han är livsfarlig. Han kommer inte med här. Han kommer hit? Ja. Du menar alltså att han har adressen till vår lägenhet? Ja. Alltså, herregud! Han kommer om en kvart. Alltså, Amanda! Vad har du gjort? Va? Så om du kan lugna dig lite så hade jag gärna velat presentera dig på honom. Nej, åh herregud, nej, du vet, nu tappar jag lite kontrollen här, nu vet jag inte riktigt vad jag ska göra, jag går in här, du kan gömma dig på ditt rum. Men jag tar med den här.